Läser kohonerna, så vi börjar med A. Så 2x upp till 3 är lika med 16. Om vi dividerar båda led med 2, så har vi x upp till 3 är lika med 8. Så om vi tar roten ur av båda då, båda led, så de tar tredje roten ur, menade jag. Då har vi x är lika med 2 upphöjt till 3 är också 8. Tredje roten ur av den. Så får vi x är lika med 2. Ett annat sätt att göra så har vi x upphöjt till 3 är lika med 8. Då tar vi x upphöjt till 3 upphöjt till en tredjedel. Är lika med 2 upphöjt till 3. 8 alltså är 2 upphöjt till 3 upphöjt till en tredjedel. Ser du att de tar varandra för att det blir 1. Om vi multiplicerar då, så har vi x är lika med 2. B, då har vi, där har vi båda led med 200. Först då, då har vi y upphöjt till 3 är lika med 1000. Så har vi y upphöjt till 3 är lika med 10 upphöjt till 3. Tar vi tredje roten ur till båda. Så att y är lika med 10. Eller vi har y upphöjt till 3 är lika med 10 upphöjt till 3. Och sen tar vi upphöjt till en tredjedel. Då får det bli 1. Så är y är lika med, den här blir 1 också, lika med 10. Tar vi C, så har vi, om vi sätter båda led med 15, så har vi y upphöjt till 3 är lika med 125. Då har vi y upphöjt till 3 är lika med 5 upphöjt till 3. Tar vi tredje roten ur till båda, så har vi y är lika med 5. Alltså de tar varandra. Det är tydligare att göra på det här sättet. Är lika med 5 upphöjt till 3. Där är 125. Upphöjt till en tredjedel. Båda led. Så att den här blir 1. I är lika med. Och den här också blir 1. Så blir det 5. D. Vi börjar med att vi sätter i båda led med 5. Så har vi x upphöjt till 3 genom 2 är lika med 13,5. Vi multiplicerar båda led med 2. Så har vi x upphöjt till 3 är lika med 27. Så. Och x upphöjt till 3 är samma sak som 3 upphöjt till 27 är samma sak som 3 upphöjt till 3. Tar vi tredje roten ur till båda. Så de tar varandra. X är lika med 3. Som sagt, det är tydligare när man gör så här. 3 upphöjt till 3. Då tar vi upphöjt till en tredjedel för båda led. Så ser vi att x är lika med